EU är naturligtvis Finlands referenspunkt, och Finland har haft sedan EU-medlemskapet en utgångspunkt att vara i EUs kärna. Därför är vi med i eurosamarbetet också. Men om lagstiftningen så är det kanske framförallt gällande hybridhot och nya hot där vi har uppdaterat lagstiftningen, där vi har märkt att lagstiftningen inte är tillräcklig. Gränsbevakningslagens uppdatering för att möta gröna hotet, potentiella hot av gröna gubbar. Också försvarsmaktens lagar där man har tittat på hybridhot. Men sen i övrigt terrorismhot, spaningslagstiftning. Så mycket lagstiftningsprojekt har skett under den här mandatperioden, och vissa är ännu i riksdagen och ska behandlas. I den här processen så är det alltid viktigt att man från riksdagen och från regeringens sida och från alla parter respekterar Ålands självstyrelse och demilitarisering och neutralisering. Och som Ålands ledamot så är det självklart att jag har jobbat aktivt med de här frågorna, men i synnerhet som medlem i grundlagsutskottet och stora utskottet så jobbar vi väldigt intensivt med de här sakerna på olika plan. Utskottens jobb är mycket viktigt i riksdagen, det säger sig självt, men det är också en god beredning. Och här vill jag passa på att tacka Päivi från och utrikesförvaltningen, utrikesministeriet, för en god beredning i de här sakerna. Och också att det finns en lyhördhet i utrikesförvaltningen för Ålands åsikter när man gör beredningen. Inte minst i senaste beredningen av gränsbevakningslagen. Också kontaktgruppen som ser till att upprätthålla alla de här kontakterna mellan Åland och utrikesförvaltningen är mycket viktig. Och jag har också observerat och varit mycket glad att det har bildats en ny kontaktgrupp mellan försvarsministeriet och Åland för att utbyta information, även om det här inte på något sätt kränker Ålands demilitarisering eller neutralisering, men att man helt enkelt utbyter information så att alla vet den gemensamma realiteten. Som riksdagsledamot har jag ingen formell roll i de här kontaktgrupperna, men jag följer arbetet mycket noga, håller mig uppdaterad, och jag lyfter på hatten till både landskapsregeringen och utrikesförvaltningens tjänstemän som sitter i de här grupperna och har gjort ett mycket, mycket fint arbete och ser till att Åland har kunskap om den nationella debatten och de lagstiftningsprojekt som pågår i förvaltningen, men också ser till att utrikesministeriet och försvarsministeriet alltid har en god grundkunskap i beredningen och inte enbart i riksdagen, som är mer mitt jobb, om Ålands åsikter. Tack.